ett brev för rätt länge sen. En gammal vän som undrar hur det var. Jag svarar som så, det var lite si och så. Men att det mesta rullar på, som det ska vi 22. Det kom ett brev för ett länge sen. En polare som undrar vad jag gör. Jag tänkte skriva, det var trist som fan. Men skrev, det mesta rullar på, som det ska vi 32. Det kom ett brev för rätt länge sen. En barndomskompis som undrar hur det var. Jag svarar lite så, att det knallar och går. Att det mesta rullar på, som det ska vi 42. Det kom ett brev igår, som jag ska svara på. En vän som skrev och undrar hur jag mår. Jag ska skriva som så, att det mesta rullar på, som det ska, vid 52.